God morgon allihopa och varmt välkomna till Villa Glasen och sista morgonsoffan för den här vårsäsongen. Som vanligt ett intressant program med många intressanta gäster. Jag ska passa på att nämna att jag kommer låta ut 10 biljetter idag till jakt- och fiskemässan som går av stapeln den 11-12 juni i Barken Arena. Och det får man anmäla in digitalt och Julia kommer att ta alla uppgifter sen vad ni ska skicka någonstans och senast tid. Men vi kör igång så jag hälsar världens bästa Julia välkommen. Tackar, tackar. God morgon, god morgon, god morgon, god morgon, god morgon. Härligt, nu är det sommarkänsla i hela kroppen och det ligger till och med jordgubbar där framme vid frukosten. Mår ni bra? Ja, det är ju fredag. Och det är nationaldag på måndag. Så vi har mycket att fira. Jag ska kuppa lite. Jag brukar ju säga grattis till dagens namnsdagsbarn. Men jag börjar med att gratulera gårdagens namnsdagsbarn. Vem var det? Roger! Grattis i efterskott på namnsdagen! Och sen hade jag ju tänkt, och jag har planerat. Ni vet ju Ingmar. Det känner ni till Ingmar, han med de här roliga visitkorten. Ja. Dala elektrolinningar. Han har ju namnsdag idag. Och då tänkte jag ta med en sån här och ger till honom. För han lyser ju upp allas sån här vinylglossvamp. Men han är ju inte här. Men så jag säger grattis i alla fall till dagens namnsdagsbarn Ingmar och Gudmar. Om ni känner någon som heter så. Ja, grattis säger vi till dem i alla fall. Det är temadag idag också. Det brukar ju vara det varje dag. Och idag är den internationella cykeldagen. Så då ska man ut och cykla idag. Om ni inte har något annat för er. Och det är även när ni har varit ute och cyklat. Då kan ni med gott samvete äta donuts. För det är internationella donutsdagen också. Så cykla och äta donuts. Det blir en bra kombo. Så god morgon allesammans och välkommen. Och vi säger även god morgon till de digitala tittarna. Det är ju helt fantastiskt hur många visningar det är i Smedjebacken. Det ligger alltså på mellan 1000 och 2000 tittare varje gång. Det är helt otroligt. Och Fredrik, vart har vi dig? Där står du. Du tyckte att det varit jättebra också när vi inte bara filmar utan man kan även lyssna på det som en podd. Ja, för du har ju inte tid att sitta vid datorn. Du är ute på språng överallt. Och då går du och lyssnar eller springer och lyssnar. Funkar det bra? Ja, och det är ju tack vare David. David, vinka till publiken. Bästa teknikern. Alltså det är ju en gåva, de här personalen som vi har. Fredrik som är helt fantastisk. Fick beröm igår i Fagersta. Gud vad bra han är den där, sa de om dig. Kan vara bra inför valet. Och så Roger som sätter ihop de här fantastiska programmen. Och David som jobbar på kommun som kommunikationsansvarig har ju jobbat för TV4. Det är därför det är kameror överallt. Var det inte så, David? Ja, så det är ett riktigt proffs vi har här i kommunen, bara så att ni vet det. Ja, det var lite sådär bara. Vi går raskt in i programmet och vi ska intervjua Tobias Eklund från Region Dalarna och prata om export som är så otroligt viktigt. Så jag säger varmt välkommen fram till dig, Tobias! Och då tänker jag att vi börjar med en sån här utlottning. Och det gäller ju både våra digitala tittare. Jag slår dig ner, det blir jättebra. Nu behöver man ju inte hålla så mycket avstånd längre. Det känns ju jättekonstigt, men skönt. Ni mejlar alltså in till roger.schoberg@smedjebacken.se. Och då har ni fram till tisdag. Om ni vill vinna såna här biljetter till jakt- och friluftsmässa, var det så? Jakt- och fiskemässan som går av stapeln den 11-12 juni. Äntligen är mässorna och alla marknader tillbaka. Välkommen! Tack! Kan inte jag börja liksom? Vi ska ju egentligen prata om vad du gör för Region Dalarna. Export. Yes. Men du gör någonting annat också. Jag tycker det är lite spännande att man även går in på person. Du tänkte på företaget? Ja! Ja, jag ska faktiskt till jakt- och fiskemässan och ställa ut nästa helg. Du ska det? Så jag behöver en biljett.
Du behöver, ja men vet du vad, ta fram mobilen och mejla direkt. Ja, ja, ja. Och skriv i ämnesfältet, jag behöver den här biljetten. Precis. Berätta vad det är du gör, för det är lite spännande att veta lite om våra gäster också. Ja. Nej, men det jag gör, det är att jag har en bakgrund inom friluftsbranschen, så jag har jobbat på Mora Kniv innan jag startade upp mitt företag. Såna här jaktknivar eller Ja, det är egentligen slaktknivar och outdoorknivar och köksknivar. Så jag jobbade med på exportförsäljningen där då. Och sen tyckte jag den branschen var så himla rolig. Men om vi pratar export, exporterade de knivarna utomlands? Absolut. Jag jobbade mycket med att få ut de knivarna i Japan och Korea och USA. Så att vi lyckades faktiskt få in knivar i Japan, som är ett knivland. Liksom. Jag tänkte just säga det. Så det var ju det trodde ju ingen på, men det funkade bra. Vad är det de tycker är bra med våra knivar? Nej, men det är väl just att Mora Kniv har ju mer en friluftskniv då. Japanerna kanske har mer en tradition inom köksknivar. Mm. Så att där hittade Mora Kniv en nisch. Om man är ute och går i skogen, tycker du att man alltid ska ha kniv med sig då? Absolut. Och tändstål. Man vet aldrig vad som händer. Nej. Jag håller med dig faktiskt. Jag har köpt ett sånt där tändstål. Ja. Men jag har aldrig fått det att funka i och för sig. Men, nej. Jag får komma och träna hos mig nästa helg på mässan. Ja. Men nu då? Vad gör du nu? Du gick från Mora Kniv till... Precis, så nu har vi startat upp ett varumärke som heter Dalum som gör stekhällar. Så då har sån här murrika? Ja, typ murrika, fast vi har tagit fram en lättviktsvariant då. Så att vi utgår från SSAB stål och sen så tar vi fram lättviktsstekhällar då, med en väska så du kan få med det på turen. Vad väger en sån då? Det beror på hur stor den är. Ja, det beror på hur stor den är. Den börjar på 1 kilo och sen går den uppåt då. Vad smart! För jag använder nästan aldrig min murrika för att den är så tung att bära ut och ställa på ställningen. Ja, men det går inte att ha den kvar där ute heller, för då blir det fågelskit på den. Ja, men exakt. Får man ha ett skydd? Ja, jag har inte hittat något. Alltså, det finns ju väskor, men inget sånt där skydd. Det är en lösning. Det får vi titta på. Ja, men du ska stå på den här mässan. Och... Ja, min kollega kommer stå på jakt- och fiskemässan nästa helg, va? Men det här antyder ju att du har erfarenhet av export. Precis. Vi exporterar idag då, mitt företag. Just det. Och då jobbar du då på Region Dalarna just med exportfrågor? Precis. Jo, det finns det finns egentligen nationella initiativ att, men exporten är ju viktig för välfärden i Sverige. Sverige är ju ett exportberoende land. Men är det inte så att det är några stora företag, men en väldigt liten andel företag som exporterar? Vi skulle behöva bli fler företag. Ja, precis. Dels så kan man ju liksom öka sin befintliga export om man redan är exportör idag. Men sen finns det ju också, försöker vi väcka nyfikenheten att som företag som inte exporterar ta steget ut att exportera. Och det är det här vi försöker förenkla då, lite grann med initiativet. Just det. Kan man exportera vad som helst? Ja, kanske inte allt, men mycket. Mycket kan man exportera. Ja. Ja. Och på vilket sätt jobbar ni då för att vi ska bli bättre på det här och underlätta? Det är egentligen det här Exportarena Dalarna är ett samverkansprojekt och initiativ. Så att vi har egentligen att det finns ju otroligt mycket hjälp att få på plats idag med aktörer. Dels offentliga aktörer som Almi och Dalarna Science Park och Handelskammaren och privata aktörer. Men det vi försöker göra är att samordna det här så att det finns en ingång in för den här hjälpen. Och sen att vi även erbjuder en lotsfunktion så att är man osäker på var man ska vända sig så kan man komma till mig eller min kollega Louise och så hjälper vi företagen vidare. Sen är det ju så att det är inte vi som tar fram alla exportstrategier och fyller i alla dokument, utan det måste man göra som företag göra själv. Men att få en vägledning och guidning. För det är också att när det här initiativet började så blev jag väldigt nyfiken på att gå in i det här projektet. Vi har själv suttit med exportfrågor, dels på större bolag som SSAB och Alfa Laval, men sen även inom mitt Mora Kniv och sen även på mitt egna bolag då. Så jag känner att det har varit kanske ibland svårt att hitta informationen. Vart ska jag vända mig för olika frågor? Så det är väl det vi försöker
sy ihop här, förenkla för företagen att ta sig ut på export? Vad ligger det för utmaningar nu? Jag intervjuar chefen för Masfrakt, jag intervjuar även ett annat lastbilsföretag i förrgår. Och de vill växa. Mm. Men det är över 1,5 års väntetid på att få en lastbil. Mm. På grund av brister och hur är utmaningarna för andra företag utanför Sverige att få produkterna från oss? Från andra företag utanför Sverige? Men det är ju, just nu är det ju långa ledtider, så kan det ju vara, men det finns ju också hjälp att få inom det här nätverket att hitta leverantörer till exempel. Till exempel så har ju Dalarna Science Park en person som sitter med leverantörssökningar och sånt där. Men det är klart, det är en utmaning. Leveranstiden ökar ju lite grann just nu då. Mm. Men sen inom export kan man ju, man kan ju se liksom ur ens företagares tillväxtresa, så kan ni istället för att ta fram en ny vara eller tjänst på befintlig marknad i Sverige till exempel, så kan ju ett sätt vara att man går ut på exporten, att det är en del av tillväxtresan. Mm. Så att det finns, ja, så att det Sverige har ju väldigt bra renommé utomlands med bra produkter, och vi står för kvalitet och sådär. Mm. Sen beror det på vad man har för verksamhet såklart, om man kan exportera eller inte. Och det är det vi vill ta reda på lite grann. Ja. Vad ni har för typ av verksamhet, för du har lagt lappar och pennor på borden. Och det kan ju vara så att ni aldrig har hållit på med export och inte har en sån typ av verksamhet. Men ta er ändå tid nu vid borden. Ni kan växla några ord med varann också. Och fyll i de här lapparna. Vad står det på dem? Nej, men det är lite så här att vi inom det här initiativet så vill vi även få in lite analys och få in information från företagen i Dalarna för att vi ska kunna stötta på bästa sätt inom initiativet och projektet. Så att det är lite introfrågor om man exporterar idag och sådär. Och sen inom projektet tar vi även fram analys, alltså statistik, och se hur utvecklas exporten i Dalarna över tid också. Just inom det. Olika branscher. Ta ett par minuter och kolla på de här lapparna och se om det är några frågor där som ni kan svara på. Och så förtydligar vi. Vi kan säga till de digitala tittarna vad det är för frågor. För att de digitala tittarna kan ju alltså svara på de här frågorna och mejla dem till roger.schoberg@smedjebacken.se. Och då vill man att de ska mejla in om de håller på med export. Det vore ju toppen. Ja, vad ska de svara på? En fråga. Ska jag hämta? Ja, hämta en lapp så har vi. Så kanske Roger får in massa mejl på det också. Så sitter du och tittar på morgonsoffan nu och håller på med export, så vore vi väldigt glada om du mejlar in då till roger.schoberg@smedjebacken.se. Och frågorna då är... Det är 7 frågor. Inom vilken bransch verkar ert företag? Erbjuder du huvudsakligen en vara eller en tjänst? Säljer du direkt till konsument eller till företag? Exporterar ert företag idag? Är ni nyfikna på att börja exportera inom 2 år? Vad hindrar dig från att börja exportera? Och vad hindrar dig från att dubbla din export? Och så fyller man i dem. Så där kan ni mejla in. Skulle jag svara på de här frågorna då? Så inom vilken bransch? Ja, det är ju liksom lite konferensier och utbildning. Och, ja. Erbjuder du en vara eller en tjänst? Det är ju en tjänst då. Säljer du direkt till konsument? Ja. Nej, ja. Jag måste se om det är svårt där. Ja, det gör jag. På både och så kan man säga. Mer till kommun skulle jag vilja säga. Exporterar du? Nej, det gör jag inte. Ja. Är du nyfiken på det? Absolut. Till Norge, eftersom jag är halvnorska så kan jag ju prata norska. Perfekt. Ja. Vad hindrar dig från att börja exportera? Ja, det är ju språket. Det är ju svårt att sitta i Kina och en morgonsoffa liksom. Exakt. Fast det har gått. Och då kanske man behöver ta in en kompetens som kan affärskulturen till exempel. Jo, men vet ni vad? Han är vd:n på Huawei.
var ju på besök i Västerås. Telefonen, ni vet, Huawei. Och då ville han komma på morgonsoffan och intervjua honom. Men det var väldigt svårt, förstår du. För att då fick jag ju prata med en tolk på engelska. Och sen pratade ju tolken på kinesiska till honom. Ja. Och då skulle jag sitta och Och jag kunde ju inte avbryta heller. Nej. Nej, så det var en väldigt lång intervju. Ja, så var det. Men det var roligt. Det var finns roligt. Den på film också? Så jag kan titta. Nej, tack gode Gud att den inte gör det. Det är inte det bästa framträdandet jag gjort. Vad hindrar det? Ja, det är ju språket där då. Om jag inte, ja, i och för sig, jag skulle kunna anställa någon som kanske. Nej, men det kan ju vara att man fastnar just, att man kanske ser att det är en viss marknad som är intressant för sina produkter, men man fastnar i att man inte har språket eller så. Det kan ju vara väldigt många olika saker man kan behöva identifiera som man behöver lösa för att kunna öka. Ja, för indirekt skulle jag ju kunna utbilda någon från Kina som kan både Kina och svenska och som kör morgonsoffan där och att jag är mer coach då. Ja, och sen har vi inom nätverket bygger vi upp också ett kontakt. Alltså mycket av affärer handlar om nätverk också. Så att inom det här initiativet så bygger vi upp ett nätverk av hjälp man kan få. Så det kan vara allt möjligt från språkkunskap till Nej, men inget är ju omöjligt. Var 17 Skavlan han klarade ju av att köra i Sverige. Så vadå? Det är ju bara... Exakt. Då tar man hjälp av er. Och sitter man så här som jag då är liksom, kan det gå? Skulle det kunna gå? Vart hör jag av mig då? Då kan man höra av sig till exportlots@exportarenadalarna.se eller så slår man med en signal. Kan man göra. Det är inte svårare än så. Och sen är ju också ett medskick att just om man ska börja exportera att man börja förbereda sig för exportens delar. Vi har tagit fram ett verktyg faktiskt som heter Exportkompassen och där står det olika delar som ingår i exporten. Allt från exportdokument till hur man hittar kunden, hur man hittar en marknad. Du, om man har en webbsida? Ja, vi har en exportarenadalarna.se. Där finns all information samlad och även kontaktuppgifter till oss då. Och om ett företag i Smedjebacken har en sån här sida som man kan beställa grejer på nätet, då är väl det egentligen ett exportverktyg? Vad sa du nu? Om det är e-handel typ? Ja, de kan ju, alltså vårat exportverktyg, det är ju för företag som vill exportera att gå in på våran sida och gå igenom exportens olika delar. Om man behöver hjälp med exportdokument till exempel, då kan man gå in på våran sida, hitta kontaktvägar, vem kontaktar jag för den här typen av fråga? Nej, jag bara tänkte, jag satt så här och googlade på nätet, jag ville ha en toalett. Och då, jag ville ha en toalett. Ja. Och då hittade jag LV husvagnar. Ja. Alltså en husbilstoalett. Ja. Skitsmidigt. Så jag beställde den. Ja. Och åkte och hämtade den. Och om jag hittar det, då hittar man det ju i Norge också. Det är väl en typ av export. Ja, precis. Ja. Mm. Bara så ni vet det. Ja, då kan man exportera. Alltså, tack snälla Tobias för att du ville komma och berätta. Man får ställa fler frågor till dig och du samlar in lapparna sen. Och jag hänger kvar här efteråt om man vill... Ta ett par ord. Absolut. Gör gärna. Ja, kanon. Tack snälla. Tack. Ja, spännande frågor. Och ni mejlar in till roger.schoberg@smedjebacken.se om ni vill vinna de här biljetterna, 10 stycken, till jakt- och fiskemässan. Nu ska vi ta upp en tjej som är relativt ny på kommunen och hon ska få berätta vad hon jobbar med. Och jag ska försöka uttala detta rätt. Kommunantikvarie. Sanna Svensson, varmt välkommen fram. Då ska vi höra, här kommer en riktig hemvändare upp på scenen. Stämmer det, Sanna? Jo, men så är det ju, absolut. Du är från Smedjebacken från början. Ja, jag är born and raised. Born and raised, jajamän. I men, Gunnars. Men du försvann ett tag bort till Gotland, var det så? Ja, det stämmer bra. Efter gymnasiet så bestämde jag att jag skulle plugga byggnadsantikvarieprogrammet. Och det gör man på Gotland då, i Visby. Vad lär man sig då? Då lär man sig alltså om, ja, det är alltså gammal bebyggelse, äldre hus. Man lär sig vårda material, såväl som att göra ett urval helt enkelt. Så att du lär dig kulturmiljövärde. Och var i det består.
Vi hade också många, vi hade väldigt mycket praktiska inslag. Mm. Ett inslag var exempelvis då att man ska lära sig att se ut bra virke liksom direkt på rot. Man hugger det trädet, man lägger det och torka och sen timrar man nästa år. Mm. Så att det är väldigt hands on. Det är liksom både det här väldigt teoretiska här uppe och sen är det liksom materialet och klämma och känna. Liksom. Spännande. Ja, det var jättespännande. Och när du var färdigutbildad, vad hade du för titel då? Då var jag, eller är jag, byggnadsantikvarie helt enkelt. Så det är från byggnadshållet och kulturmiljö som jag kommer in helt enkelt. Just det. Ja. Sen var du en sväng i Falun. Ja, det stämmer. Jag arbetade efter min utbildning på Dalarnas museum. Okay. I 3 år då. Ja. Som byggnadsantikvarie. Så att det var, då arbetade man mycket med kyrkor. Och en del liksom profan bebyggelse. Det blev mycket, många timrade gårdar helt enkelt då, runt om i Dalarna. Som man, gud vad mycket häftiga yrken det finns. Alltså. Men sen då, nu har du kommit tillbaka hem till Smedjebacken och fick en tjänst på Smedjebackens kommun. Ja. Mm. Som heter då kommun. Antikvarie. Ja, precis. Många konsonanter. Ja, verkligen. Jag har övat på det där ordet. Ja. Vad gör en sån kommunantikvarie? Ja, alltså det jag gör, det som är spännande med min tjänst nu, det är ju att man arbetar väldigt brett. Mm. Alltså det är kanske lite mer strategi och planering kring våra besöksmål som vi har här då. Och vi har ju ett gäng besöksmål. Vad är Smedjebacken? Vad drar mest i Smedjebacken om man pratar utifrån besöksmål? Ja, alltså om vi talar kulturmiljö så är det ju liksom, vi har ju Flogbergets gruva igång på under sommaren. Mm. Och den drar ju en hel del besökare som vill ner under jord på guidade turer. Vi skrotar ju den gruvan inför varje säsong så att vi ska kunna ha liksom visningar, kunna, alltså man ska kunna se hur det såg ut, alltså hur det kändes att gå ner i en gruva och så vidare. Alla dessa människor som har jobbat där nere alltså. Ja, precis. Historia deluxe. Historia deluxe, så är det ju. Vi har ju också Flogbergs, om man säger, spelen då, helt enkelt. Det är ju en förening som håller i dem och gör det jättebra varje sommar då. Och de har ju inte då kunnat ske under de här åren med pandemin, men nu i sommar så kommer det att hållas 4 tillfällen igen. Så det får man hålla utkik efter, helt enkelt. De datumen, ja. Men jag skulle säga att det är Flogbergets gruva. Sen har vi ju liksom, om man säger av det som kommunen förvaltar själv då, så är det ju Flatenbergs hytta till exempel också, som nu håller på att restaureras. Vad är det? Vad utmärker det? Ja, hyttan, det är ju alltså stället där man tog malmen från gruvan och smälte ner det. Mm. Och Flatenbergs hytta utmärks väl av att den är särskilt gammal. Alltså den anlades redan på 1500-talet. Och Karl-Erik Forslund, som var en sån här stor liksom folklivs... vad ska man säga? Inte en forskare, men en folklivsvärnare. Så, han såg redan på liksom 1918, när den här lades ner, att wow, det här måste vi bevara, så att alla verktygen finns kvar specifikt till hyttan och så. Och det är lite speciellt, helt enkelt. Då. Så att ibland hålls visningar även där då. Sen är det väl liksom den generella miljön av att vi har de här fina bergsmansbyarna. Vi har liksom Stimmebo och Torbo som ligger här uppe till exempel. Det vill många se, de här liksom röda, stora, pampiga gårdarna som uppstod kring hyttorna. Liksom.
populärt att fira midsommar och så vidare. Ja. Och där är väl Dalarna ett väldigt starkt varumärke när det gäller turism och besöksmål? Jo, men absolut. Så är det ju verkligen. Jag tror både vad gäller besöksmål och kanske förhoppningsvis mer och mer och fånga upp liksom, ja, hemvändare delvis då, men även kanske folk som bor i de här närliggande storstäderna som Västerås och Stockholm. Och där ser man ju liksom, så där finns det ju liksom undersökningar gjorda att kommuner eller regioner som arbetar mer med kulturmiljö och bevara det gamla. Alltså det blir ett incitament helt enkelt, ett dragplåster när det kommer till att locka människor att bosätta sig på en ny plats. Så det tror jag är en väldigt styrka att arbeta med. Mm. Vad är roligast i ditt arbete? Oj, ja, jag tycker att mitt arbete oftast är jätteroligt. Alltså jag är ju liksom historienörd och jag är ju så här husnörd. Men jag brukar säga det att mitt arbete till stor del, det går ut liksom på att det här mötet med människor. Mm. Det är liksom, för de här kulturvärdena, de skulle inte existera om vi inte hade människor som tolkar dem, som kände någonting för dem. Jag arbetar mycket med liksom föreningar till exempel eller enskilda personer som har väldigt god kännedom om liksom lokal historia till exempel, eller som har det här drivet och vill göra någonting, för att det är ju så, man är ju liksom inte ensam, är inte stark så, utan det gäller att ta tillvara på allt bra som finns. Mm. All kunskap och allt driv runt omkring, det är liksom också, tycker jag, blir en del av min tjänst att få syn på, sammanföra och så vidare. Så. Ja, det är jätte, jag är också lite nördig så. Jag tycker det är jättehäftigt och Smedjebacken är en fantastisk kommun, men överallt där man rör sig finns det ju historia. Min mamma är från en liten ö närmare Lofoten. Och på tomten, våran tomt, står det fortfarande två kanoner kvar från andra världskriget. Och de hade en fästning där uppe som hette Batteri Dietel. Och fortfarande än idag när man går där så kan man hitta tallrikar med det här märket i botten. Fruktansvärda märket, jag vill inte ta det i mitt mun. Men allt runt omkring oss har ju en historia. Till och med vikingaskepp som ligger bort kring på åkrarna där uppe. Det är skapligt. Ja. Ja. Och du som har pluggat i Visby, där får man inte ens gå med en metalldetektor. Nej, det är ju väldigt, det är mycket som är skyddat, så kan man säga. Mm. Och ja, nästan varje år så händer det ju att någon bonde på någon sten i åker någonstans får upp någon så här silvermynt från vikingatiden eller romatiden. Eller, ja, så är det. Så. Vi köpte torp. Det är ganska gammalt. Och nu gjorde vi ett nytt jordland och vi hittar såna ölkorkar hela tiden när vi håller på och plöjer upp där. Så man kan ju undra vad de har hållit på med. Tack snälla Sanna att du ville komma och berätta. Mycket spännande, tack. Inspirerande. Välkommen tillbaka hem till Smedjebacken. Tack. Ja, så ses vi där ute i någon gruva någonstans. Det gör vi. Ja. Absolut. Tack för att du kom. Tack. Varma applåder kommer här. Nu har det blivit dags. Nu ska vi prata om lite trainee-program och hur vi kan liksom supporta våra industrier med rätt kompetens. Så jag säger varmt välkommen fram till Emil Thelin och Janne Henriksson från Data Industri Support. Varma applåder till herrarna som kommer här. Och påminnelse också om att mejla till roger.schoberg@smedjebacken.se om ni nästa helg vill gå på jakt- och fiskemässa med fri entré. Välkomna mina herrar. Tack, tack. Jag kommer börja rätta dig lite. Ska du rätta mig? Ja, Dala. Vad sa jag då? Data. Ja, jag ser det, det här har det blivit något skräp, vet du. Det ska ju inte vara ett T, det ska vara Dala. Det är okej. Okay. Industrisupport och inget annat. Det är härligt att jag också gör fel någon gång, väldigt sällan. Dala Industrisupport. Berätta, vad gör ni för spännande? Ja, vad gör vi?
Vi är fyra stycken som startade det här bolaget nu ganska nyligen, 8 veckor sedan. Så vi har pratat lite med Roger och vi sa också så här, ja men ni måste vara med på morgonsoffan. Vi sa, nej fan, vi har inte knappt koll på vad vi gör. Nej. Men vi har lång erfarenhet inom branschen och vi jobbar ju främst med utbildning, trainee, uthyrning av personal. Men då vill vi köra korta, vi vill inte vara det klassiska bemanningsföretaget. Och sen så jobbar vi med rekrytering. Och det som vi främst inriktar oss på, det är ju industrin. Industrin, bättre. Jag pratar ganska högt ändå, gör jag. Ja, men då hör de inte i tv där. Vet du? Nej, okej. Okay. Och vad heter det? Är man inte van med mic och sånt där? Så. Men i alla fall så... vart var jag? Ja, men ni vill inte, och det där pratar vi om i telefon. Ja. Inte liksom vara det här bemanningsföretaget, nej, inte dra ut, utan... göra något typ av trainee-program nästan. Ja, för det är också så här att det är ju en extrem brist på personal nu. Vad är det för brister ni ser i eran bransch? Ja, bara ta sig CNC-operatörer så ser vi att det är bara här i närområdet så fattas det ungefär 70 personer just nu. Och CNC betyder Computerized Numerical Controlled. Har du pluggat? Ja. Jag ville bara visa att jag kan göra något rätt här i soffan också. Ja, men då står man vid maskiner och programmerar och grejer. Ja, och mäter och grejer. Ja. Det saknas 70 sådana bara i Smedjebacken? Nej, i närområdet. I närområdet, och ja. Vi vill ju vara den här lokala aktören. Mm. Vi vill liksom ha koll på saker. Och sen vill vi inte vara... Vi har ju valt att kalla oss Dala Industrisupport. För vi vill vara lokala. Mm. Vi vill jobba med support mot bolag. Vi vill vara en samarbetspartner istället för att vara den här, ja men nu ringer den här leverantören, nu får vi se om de har 10 personer och bara leverera. Mm. Det är ju klart vi kommer kunna ha det nätverket också. Mm. Men vi vill liksom gå in med ett helhetstänk och kunna hjälpa på ett annat sätt. Mm. Och då känner vi att vi var tvungen att bryta oss ut från andra bemanningsföretag som vi kommer från början och sånt där och bygga det här. Mm. Och Janne, din erfarenhet inom industrin, om man tittar tillbaka, vad är den? Den är ganska lång. Den är ganska lång. Ja. Här är långa erfarenheter. Här är långa erfarenheter. Du har varit på ABB? Ja, här lokalt. Jag kommer från Morgårdshammar AB. Mm. Jobbat där ett antal år. Mm. Jobbat på ABB. Mm. Jobbat på LEAC som är mot fordonsindustrin. Mm. Så att ja, industri är väl min gebit så att säga. Mm. När föddes den här idén att det här är något som behövs? Ja, det var nog 10-12 år sedan. Ja. Det började ju då med att bristen på att hitta kompetent personal. Mm. Och man såg att det var brist. Mm. Men man visste också att det sitter många personer hemma och vill ut och jobba. Mm. Och det gäller ju liksom att hitta den där metoden och kunna utbilda så att de når det som företagen vill ha. Och det är ju det som vi brinner för egentligen. Mm. Jag menar, det sitter ju många arbetslösa och väntar på att få jobb. Mm. Samtidigt så sitter det många företag som behöver personal. Mm. Och det är det här som vi måste liksom hitta vägar för. Mm. Och vår del i det här, egentligen utbildning då, det är ju 2 bitar som vi jobbar med. Dels utbilda in till företagens behov. De behöver personal. Mm. Och de berättar vilken kompetensnivå man behöver. Och det sitter inte folk hemma med den kompetensnivån som de vill ha. Men kan man sänka kravbilden lite grann och utbilda in resterande upp till den här önskade kompetensnivån, då tror vi att vi har någonting att kunna bidra med. För att vi har ju, dels har vi utbildare anställda, men vi har också ett ganska stort nätverk så att vi kan matcha det här som företagen vill ha. Men om man tittar på som du sa Emil, just där och CNC-operatör, hur snabbt kan man lära sig en sån sak utan att gå industriprogrammet på gymnasiet eller någon YH-utbildning på 2 år eller så? Där har vi ett ganska bra exempel, för vi jobbar ju med en kund idag. En stor kund, vi behöver inte säga vilken det är. Men i alla fall så, det beror ju helt på. Och det som är meningen med det här också, det är ju att man inte ska vänta på någon som går på yrkesakademin eller sådär, industriprogrammet. Utan man ska kunna ta, för de har till exempel tagit en clown från gatan. Alltså, han var en clown.
Han knöt ballonger och grejer. Så det var han jobbade bara... som clown. Han jobbade uh-huh. som clown. Så jag gatu, ja, och trollar och sånt där. Till att han gick ju det här trainee-programmet mot den här industrin. Just mot den maskinen. Det är så här, du blir ju inte jättebred. Mm. Men man utbildar ju mot det befintliga behovet som finns. För tar den som är liksom, har gått en utbildning så har ju oftast den en startsträcka ändå. Och trainee-utbildning, vad innebär det? Den innebär, vad heter det, att vi, Daniel Stivsupport, kommer gå in och projektleda den här. Mm. Och vi hjälper till i samverkan med kunden. Vi måste ha med kunden helt, för annars kommer det inte funka. Och vi går in och, vad heter det, vi tar fram ett urval av kandidater. Det är typ så här, ska man ha 10 personer, då räknar vi på kanske 100 intervjuer för att hitta de här 10. Och sen väljer ju liksom kunden vilka de vill ha. Mm. Sen när man kör den här, vad heter det, det här trainee-programmet, så vad heter det, är det den praktiska lärningen som är det viktiga. Men då har vi ju våran utbildare också, just om man tar CNC, som liksom går in med... Det är inte jag som utbildar, han pekar på mig. Nej, jag tänkte att han skulle ta över och förklara lite om utbildningen, ja. För han är ju mer tekniskt duktig än vad jag gör. Men om jag tolkar er rätt, om jag gör en sån här Julia-tolkning här. Ja. Så om man pluggar 3 år industri på gymnasiet, så väldigt mycket av de 3 åren är ju sommarlov, jullov, höstlov, sportlov. Mycket av de här åren är matte, svenska, engelska, gympa, som kanske inte direkt har koppling till CNC-maskinen. Nej. Nej. Så har man räknat på effektivt hur många timmar det är på gymnasiet som man pluggar för att kunna jämföra med tiden som ett trainee-program? Nej. Man kan konstatera några saker. Mm. Eleverna som går det här på gymnasieskolan är inte tillräckligt kompetenta när de kommer ut, och det är förståeligt. Man kör ju en bred utbildning. Men vi kallar det att de är jättebra ämnen. Mm. Sen fördelningen, hur mycket man gör där och det vi gör. Först och främst så utbildar vi våra kandidater där de ska vara. Mm. På plats på industrin. De blandar praktik och från vår sida då teori. Mm. Och vi gör mycket mer intensiv insats än vad man gör då på gymnasieskolan som är en bredare. Jag tror ju på den pedagogiska modellen, för att skulle jag få en broschyr där det står hur jag ska starta och köra och fixa med åkgräsklippan, så skulle inte det riktigt koppla här, utan jag vill gärna hoppa upp och sätta mig och så visar du mig hur man gör och berättar för mig och så får jag prova själv. Mm. Får jag berätta bara lite grann hur vi kom fram till det här? Ja. Jag menar, det är ju så, jag själv jobbar länge inom industrin. Mm. Men det bygger också på att man har gjort mycket intervjuer av chefer, av tekniker, av medarbetare av alla slag. Mm. Hur skulle de vilja att den här processen och få in personal? Mm. Och vi har ett bra exempel på det här större företaget som vi är inne och jobbar nu. Mm. De säger att den här modellen vi jobbar efter, det kommer att vara deras framtida rekryteringsmodell. För att de vill ju ha en personal, de anställer en person, hur utbildad den än är så behöver den en ingångsfas, en utbildning i alla fall initialt. Men sen är det är inte bara en CNC, vi är liksom inom hela spektrum industri, så det kan vara processindustrin, det kan det vara liksom. Vi har ju flera ställen här som är på för processindustri, inte bara verkstadsindustri. Mm. Och då, vad heter det, så... Och när du sa hur lång utbildningen ska vara, ja, det beror helt på vad de frågar efter. För det kommer ju vi gå in och liksom i samråd med vad heter det, kunden. Och ni skulle behöva finnas över hela Sverige. För just absolut. De här kompetenserna ni pratar om skriker de ju efter i många kommuner. Ja, för just nu har vi 20 utbildare kopplat till oss. Ja. Vi har ju inte bara den här vi anställer. Vi är så små, vi kan inte anställa 20 stycken och bara sitta och låta dem vänta. Nej. Ja, jag ska rätta mig själv igen. Dala Industrisupport är man kontaktar om man känner att man behöver ha kompetens. Ja. Eller om man är kanske till och med intresserad av att få hjälp att komma in på ett företag inom just det här. Och inriktningen är ju
små och medelstora företag. Mm. Jag menar, som ett litet företag har svårt med den här kompetensbiten. Och för det vi inte har pratat om, det är ju, det här är ju utbildning in i företaget. Mm. Men en ganska bortglömd del är ju företagets egen personal. Mm. Här har vi tagit fram en verktygslåda mot industrin i första hand. Då, där cheferna kan ha med sig när man gör det här berömda medarbetarsamtalet. Mm. Utvecklingssamtal. Som, så att man har någonting med sig när man träffar sin personal. Som utvecklar sitt företag, men också de individer som man har, de anställda, som är kanske den viktigaste delen man har i ett företag. Men det är bortglömt. Man satsar på investeringar, men glömmer lite grann sin egen personal. Mm. Och här har vi en intressant verktygslåda med superkorta utbildningar, men också längre. Mm. Och där du är inne på nu hur viktig personalen är, ja, och att den mår bra, det handlar nästa intervju om. Mm. Så tack snälla att ni ville komma hit, och så tack, kontaktar ni killarna om ni har intresse av det. Tack snälla. Tack. Ja, precis som Janne säger här och Emil, vikten av att ha personal som mår bra. Och det ska vi prata med Håkan Bös om. Så jag säger varmt välkommen fram till dig, Håkan, så får du applåder här också. Contigo Care, välkommen. Oj, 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 du gör storstilad entré här. Tack, tack. Tack för i förrgår. Ja, tack själv. Då var du med i en annan morgonsoffa. Ja, då var vi i Bålsta, ja. Håbo. Och innan det var vi i Fagersta, jajamän. Sandviken. Jajamän, jag har släpat runt på Håkan, förstår ni. Därför att jag tycker att det här är ett väldigt viktigt ämne vi ska prata om nu. Börja synas på alla de här frukostarna. Ja, precis. Ja. Jo, det här är ju en företagsnytta i den här intervjun vi ska hålla nu. Precis. Man skulle ju önska att företagen inte behöver den här nyttan. Nej. Ja, som Julia sa, jag jobbar på ett företag som heter Contigo Care, och vi sysslar med digital missbruksvård. Framförallt alkoholmissbruk då. Och vi finns idag som ett stöd i 160 av Sveriges 290 kommuner i deras missbruksvård, och har nu även börjat jobba direkt mot företag då, där det finns ett problem med medarbetare som är i behov av vård. Och den här digitala lösningen som vi ska prata om, du var en av de första i Sverige som testade det här, för du är nykter alkoholist. Ja, precis. Jag är nykter alkoholist sedan 7 år tillbaka då, och hade förmånen att bli testpatient på just den här metoden då. Jag hade varit på ett behandlingshem i 5 veckor. Och var det företaget som betalade då? Ja, det var mitt företag. Och det måste väl vara en ganska stor kostnad för ett företag att skicka iväg någon i 5 veckor? Ja, där jag var då med eftervård och så vidare, så ja, cirka 100 000, en bit över det kostade. Mm. När insåg du att du hade alkoholproblem? För mig tog det väldigt många år att inse att jag hade problem, att jag var en alkoholist. För den här sjukdomen, det är ju även en förnekelsesjukdom, och många ser ju en alkoholist, det är ju någon som sitter ute på en parkbänk på ett torg och super om dagarna. Och så såg jag också, att jag var ju absolut ingen alkoholist, för jag satt ju inte ute på torget och drack om dagarna. Idag kan jag se att min parkbänk, det var ju min vardagsrumssoffa. Där satt jag och drack. Och tyvärr ser det ut så för många idag. Mm. Att man sitter hemma och dricker. Och den här förnekelsen, du fick ju höra lite historier, eller du har hört många historier, men när du var på det här behandlingshemmet så träffade du bland annat en medelålders kvinna. Ja, precis. Just det här att man förnekar att man har problem. Man tycker inte att man har det. Och den här kvinnan då, hon var hemmafru. De hade rätt så bra ställt och de hade egen trädgårdsmästare hemma. Men hon hade en rabatt i trädgården som ingen annan fick röra. Det var hennes. Där grävde hon ner vinflaskor. Och
när hon gick ut varje kväll och skulle rensa ogräs i den där rabatten, då hade inte hon med sig något trädgårdsredskap, utan hon hade en korkskruv och ett sugrör. Mm. Och borsta bort lite jord och drog ur korken och låg där och kröp och drack vin ur sugrör. Då. Mm. Men och då såg det ut som att hon låg på alla fyra och rensa ogräs. Ja, och hon hade inga alkoholproblem, tyckte hon. Och det är ju så att det här är ju fortfarande skammens sjukdom. Det är något man helst inte pratar om. Och som chef eller kollega så kan det vara svårt om man misstänker någon som har ett problem att liksom fejsa den med det, för att man är rädd för att anklaga någon för något som inte stämmer. Hur många tror man har det här problemet eller ligger i något risk? Idag tror man, eller det är cirka 1 miljon i Sverige som har ett riskbruk. Och det innebär? Ett riskbruk betyder att man dricker 14 standardglas per man och vecka och 9 glas som kvinna i veckan. Då. Och där fick jag faktiskt en rätt så rolig fråga i Håbo efter själva morgonsoffan. För då kom det fram två personer och frågade sig lite försynt att hur farligt är det med ett riskbruk egentligen? Och ett riskbruk, det är ju ett... Ja, det är ett förstadie till att utveckla ett beroende och alkoholism. Mm. Och jag förklarade för dem hur jag ser på att, eller hur det var för mig. På 90-talet, då hade jag ett riskbruk. Och jag brukar tänka tillbaka att då när jag bytte däck på bilen varje vår och höst, så belönade jag mig med 2 starköl när jag var klar. På 00-talet när jag bytte däck på bilen varje vår och höst, då belönar jag mig med en stark öl för varje däck. Sista gången jag bytte däck på bilen som alkoholist, då höll jag på i 2 dagar, för då drack jag en stark öl för varje julbult ungefär. Mm. Det är liksom så det utvecklas. Men det här då ledde till att du kom i kontakt då med Contigo Care. Och det här, precis, är alltså en app-lösning, ja, som gör att det blir liksom diskret. Alltså en lösning på jobbet. Det är väldigt enkel, billig och diskret. Mm. Man med den här digitala lösningen eller behandlingen, så man kan sköta behandlingen var man än befinner sig. Mm. För här har man kontinuerlig kontakt med läkare, sjuksköterskor, ja, och svarar på frågor. Precis. Vi samarbetar med ett vårdföretag som heter Oriola, som har utbildade beroendeläkare där då. Mm. Och du har en app i din mobiltelefon där du svarar på olika måendefrågor. Mm. Och här är det mycket forskning bakom. Ja. För de kan alltså förutspå utifrån vad du svarar på och samtalen. 2 dagar i förväg kan de se om du är på gång och få ett återfall. Precis. Nu har man kommit så långt att, som du säger, att de här beroendeläkarna, de ser på måendefrågorna upp till 2-3 dagar innan ett återfall väl blir. Mm. Och 3 gånger per dygn så måste du filma dig själv och blåsa. Och då går resultatet direkt till läkarna. Ja, förutom de här måendefrågorna och uppgifterna, så 3 gånger per dygn så blåser man i en sån här liten alkomätare. Mm. Som man kan ha med sig var man än är i byxfickan. Och samtidigt som man blåser den här så filmar jag mig själv med min mobiltelefon. Så att min behandlare ser att det är jag som blåser. Och resultatet går direkt då till henne. Och det här gör då alltså att på arbetet så behöver inte kollegorna veta att du är 5 veckor på ett behandlingshem. Vilket kostar ganska mycket pengar. Precis. En sista fråga innan vi ska ta upp nästa gäst. Vad gör jag om jag misstänker att min kollega, kompis, chef är i ett riskmissbruk? Eller jag misstänker att det här kan vara risk för alkoholism? Våga. Alltså, har du den magkänslan att du misstänker någon, så lita på att har man kommit till en misstanke så stämmer det oftast. Och liksom våga fråga sätt den personens alkoholvanor. För att det är inte att sätta dit någon och ifrågasätta, utan det är verkligen att jag bryr mig om den personen. Mm. Att jag är orolig. Men var beredd på att du får ett nekande, för som vi var inne på, det är en förnekelsesjukdom.
och 9 av 10 kommer att svara att de inte har ett problem. Men när man, så var det för mig också. Det var aldrig någon som frågade mig om jag hade problem. Och då trodde ju inte jag heller att det syns. För så länge ingen säger något, då märks det ju inte. Nej. Men när någon väl frågade mig, hur är det med ditt drickande egentligen? Då börjar jag liksom vakna till. Oj, nu börjar det märkas också. Mm. Ja, ni får prata mer med Håkan här efter om ni är intresserade av att lyssna på mer om den här lösningen. Och om vi har digitala tittare så kan man mejla dig. Ja. Och då mejlar man till? Hakan.bos med 2 O. Rätt så kul att vara alkis och heta Bos. @contigocare.com. Just det. Tack än en gång, Håkan, för att jag fick intervjua dig. Och så är det Contigo Care alltså, som ni kontaktar. Applåder får du här. Vår sista gäst här i morgonsoffan är en spännande entreprenör. Så jag säger varmt välkommen fram till Daniel Moström som får applåder här. Tjena Daniel! Hej, hej! Hej! Välkommen! Tack så mycket! Du, jag fick en sån här undertext av Roger här. Han skriver ju alltid lite grann om gästerna som jag ska ha. Han skriver att Daniel är en mycket intressant och spännande företagare med många järn i elden och många bolag. Och nu vill han att du ska berätta om det senaste projektet eller bolaget som tar koldioxidfrågan på allvar. Absolut. Och som verkligen kan göra skillnad. Du har basen i Smedjebacken och senaste bolagsstarten har blivit börsnoterad. Ja, alltså så här. Jag är en person som älskar utmaningar. Som lite närmare. Lite närmare. Ja. Mm. Jag älskar utmaningar och det blir ofta i företagsform får man ju lugnt säga. Mm. Så att vi har byggt ett antal bolag. Jag tror jag sitter i styrelsen på 3 noterade bolag och jag är vd på 1. Och sen så kan jag inte hålla mig, så då blir det nästan alltid ett projekt till. Men man gör ju inte saker och ting själv, precis som vi har pratat om personalen. Det är ju, man gör ju tillsammans med andra människor. Mm. Och det blir ju lite sådär, när man ser en utmaning, ja, det blir så svårt att hålla sig. Så man måste ju undersöka, går inte det här att göra på ett bättre sätt? Så det kan bli ett företag helt enkelt. Mm. Och då är det här då, koldioxid. Nu ska vi prata biomassa. Är det ja, den? Nej, det vi ska egentligen säga att vi vet ju alla att miljöfrågan är ju en existentiell fråga och den är viktig. Mm. Och det finns ju inte bara en lösning på den. Utan, och vi tror att vi har hittat ett ny angreppssätt som både är bra för plånboken och för miljön. Mm. Och för det är ju så att miljön bryr sig inte så mycket om vilka kolatomer som vi tar bort. För det är egentligen det vi måste göra. Vi måste ta bort kolatomer från kolcykeln. Mm-hmm. Så att, för det finns ju för många där ute. Vi har ägnat sedan 1800-talet åt att pumpa upp olja och trycka upp det i atmosfären. Så vi måste göra tvärtom. Vi måste använda ekonomin som har tagit upp kolatomerna i atmosfären för att ta bort dem. Och det är där man måste använda den viktigaste kraften efter människorna. Och det är ju ekonomin, det är vårt beteende. Mm. Så att vad vi gör helt enkelt är att vi tar biomaterial eller biomassa. Vad är det, biomassa? Ja, det är ju trä om man uttrycker det så. Va? Vi tar ju inte levande träd utan det är trä som är på väg till förbränning. Mm. Antingen organisk förbränning, det vill säga förmultning. Mm. Eller aktiv förbränning, det vill säga att man bränner upp det. Som utgör en kostnad för någon annan. Och så omvandlar vi det till kol. En omvänd kolgruva kan man säga. Mm-hmm. Så att, och det får den positiva effekten att vi kan sälja klimatkompensering. Vi kan göra det här mycket snabbare. Och vi kan göra det exakt. Och vi kan göra det permanent. Jag älskar träd, jag älskar hela den här biten, men det tar för lång tid att kompensera utsläpp med träd. Du menar att det tar att plantera träd tar väldigt lång tid? Ja, alltså, när man pratar om klimatkompensation så tänker folk, vi ska plantera träd.
jättebra. Men det tar för lång tid. Och många av de här träden, de växer inte ens upp. Mm. Och vi måste göra någonting idag. Och jag säger inte att jag har den ultimata lösningen, för att det här är ett väldigt stort problem. Men vad vi kan göra är att om vi tar biomassa som ändå är på väg upp till atmosfären och omvandlar det till kol och sen så liksom deponerar det, då har vi tagit bort det från kolcykeln. Och bara för att göra det tydligt, vad gör man om man gör ett träd att den går upp i atmosfären? Vad har man gjort då? Ja, så om du eldar upp ett träd, så har du ju skickat upp kolatomerna i atmosfären. Och det vill vi ju förhindra. Vi vill ju alltså fånga de här kolatomerna och återföra dem till moderjord, om man så säger. Ja, så det är inte bra att elda i öppna spisar och sånt där egentligen? Det är ju jätteskönt och varmt, och det är ju naturligt och så vidare. Men det är inte det som är problemet. Problemet är att kretsloppet har för många kolatomer. Det är därför vi har en global uppvärmning. Och vi vill ju alla hjälpa till, och det märker man ju. Mm. Och då finns den betalningsviljan. Det är så att jag är ju som entreprenör, så får man ju titta på hur fungerar liksom det ekonomiska kretsloppet. Mm. Vad finns det för drivkrafter? Och det var egentligen under pandemin när jag hjälpte en vän till mig som har ett annat företag, där jag insåg att de sålde klimatkompensation. Mm. Och då gick jag till botten med att titta, hur fungerar det här i praktiken? Alltså hela vägen ner. För jag är så otroligt nyfiken. Och det är ofta där man hittar liksom, här skaver det någonstans. Och då såg jag att ja, om vi gör det på ett annat sätt, så blir det bättre. Och det går att skala. Det roliga med den här lösningen är egentligen att vi skulle kunna skala den överallt där det finns biomassa. Mm. Det vill säga biomaterial, trä. Mm. Eller träavfall. Någonting där. Ingår tryckimpregnerat trä i det där? Ja, tryckimpregnerat trä är ju... Det är ju giftigt. Ja, precis. Det har ju liksom kopparatomer i sig. Så att de kan vi inte... Nej. De kan vi inte göra. Men när ni har gjort kol, vart lägger ni kolet då? Ja, det här är ju en långsiktig process. Så att, tanken är egentligen att använda gamla gruvhål, så att vi återför kolet ner i marken, för att trä och kol under vatten försvinner aldrig. Tänk på de här fenisiska skeppen som de hittar i Svarta havets botten. Mm. De är 3000 år gamla. De har legat där i 3000 år och ser praktiken ny ut. Och varför är det det? Jo, därför att vattnet där är syrefritt. Och det är samma anledning som att våra torvmarker är en kolkälla. Därför att vi har dikat ut vattnet därifrån. Och det var ju syrefritt vatten. Så det är 40 000 år gammalt organiskt material som börjar liksom brytas ner. Det är därför vikingaskeppen är kvar. Absolut. Coolt. Och förutom att de var så tuffa då, såklart. De är hårda. Och det här innebär att kolet försvinner inte, men det ligger där och vi tar bort det från atmosfären. Ja, ja, vi måste minska det. Och vi måste använda ekonomins styrsätt för att ta bort det. För det får inte vara ytterligare en börda. Och det är därför man måste titta på hela cykeln. Man måste tänka på det ur nyttans perspektiv och ur företagets perspektiv. Så att vad vi gör är att vi säljer det här som klimatkompensation, och jag kan säga att responsen har ju varit överväldigande. Är det här företagsidén som är börsnoterad då? Nej, det här är inte börsnoterad. Det här är ett företag som heter Returner. Carbon Returner kallas det. Returner.com. Så att vi är en del av klimatkompenseringsindustrin, och vi prövar oss fram liksom hur vi ska liksom lösa det här. Så vi bygger en industriell anläggning i Smedjebacken. Och det är där som kommer vara vår pilot- och utvecklingsanläggning helt enkelt. Du behövde komma i kontakt med Tobias Eklund. Han jobbar på Region Dalarna. Det tycker jag låter som en jättebra idé. Ja. Nu har vi bara pratat om en av alla dina idéer. Jag hoppas verkligen att du vill komma tillbaka igen till morgonsoffan, att vi får höra om alla andra häftiga grejer som du håller på med. När ser vi den här fabriken i Smedjebacken? Ja, så
vi har ju redan börjat sälja. För att som företagsmänniska så måste man börja sälja direkt. Det är det som... För att löser man hur man säljer så vet man hur man ska göra resten. Så att vi har projekterat anläggningen och den kommer att vara i drift i full skala. För nu är det ju prototypstadien då. Mm. Någonstans runt januari-februari om saker och ting går som det är planerat. Men det brukar inte göra. Så det är därför jag brukar säga att man måste alltid ha bråttom. Just det. Och du, jag ska presentera också för en tjej, hon är lite Sanna Svensson, hon jobbar på kommun. Hon har lite gruvor som du säkert kan fylla upp med de där grejerna. Vi pratar med miljökontoret också, så att man får inte göra vad som helst här i världen. Det är väldigt viktigt att man gör saker rätt och inte bara gör saker. Ja. Och den där som folk vill åka ner och titta i, den kan vi inte fylla upp. Nej, alltså jag bor ju inte så himla långt därifrån, så att jag vill gärna att man ska åka och besöka den fortfarande. Härligt. Tack snälla Daniel för att du ville komma och berätta. Mycket spännande. Och det är ju som du säger, vi har bara jorden till låns. Så är det. Då måste vi också vara rädda om den. Toppen. Tack snälla. Tack så mycket. Ja Roger, kommer du fram till mig? Man har ju chans fram till på tisdag alltså att mejla till roger.schoberg@smedjebacken.se om du vill komma till Smedjebacken på jakt- och fiskmässa. Vilka gäster? Ja, spännande ämnen. As usual. Du säger att du är felfri. Du känner inte att du har glömt någonting eller? Vad har du för någonting som står på golvet framför dig? Det är inte mitt fel. Det är David som ska komma och säga att alla gäster i soffan ska få en morgonsoffamugg. Det vet ni som brukar vara med. Det är inte jag, David. Vi har hittat 5 stycken fel på dig här. Våra gäster har inte fått muggar. De får komma fram och hämta när de har suttit i soffan. En sån här jättefin morgonsoffamugg får man ju när man har varit med i soffan. Så ja, David är inte felfri. Julia är felfri. Ja. Ja. Typiskt kvinnligt. Ja. Ja, precis, men du satt där borta och sa ingenting. Nej. Nej, men det är ju så intressanta gäster. Så att, ja, jag glömmer muggarna. Jag är så inne i intervjun. Ja, då önskar vi väl en trevlig sommar. Ja, men precis. Ja. Och så syns vi 30 september tror jag, sista fredagen. Så ha en riktigt trevlig sommar. Åk och kika på gruvor och gå på jakt och fiskemässa och roa er helt enkelt. Ja. Ja. Tack ska ni ha. Nu nätverkar vi.